God kväll och vi Ektos och vi kommer från fällskapet Miriam som en fällskap som hjälper kvinnor i Afrika. Och ändamålet vi fällskapet någon till att hjälpa kvinnor i Afrika till självbjärgande. Vi verksätter så att hesa kunna vinna penning till mat och hem till torra böt. Och i kväll det en särskild sändning till att jag två gäster vi och gästerna kunde själva presentera sig men vi har varit i Kenya och samman så Susanna och Ami andra tycker säga kvar. Ja. Jag heter Susanna Wang och jag kommer att Glurun. Och jag är Ami Hansen och jag är ur Skaldafyr. Och ja. Ja, och i september i år då var vi en tur i Kenya. Vi får flera lär, vi var 19 folk i allt. Och tid var så vi ända turen. Och jag kunde huska mig att de fortalte lyssnade om vad det var som gjort på att kom vi en sån tur till Kenya. Susanna? Ja, alltså på någon grund så har det varit av förvittne. Alltså att Lukas så tjocka vad det handlar om. Och hit var ösne att jag har vid av huxa att vi skulle föra en tur med mammorna. Det var rätt. Ja. Och pröva lugga Leslie spyrjarna om det var något som hej henne AH. Om man är och tungt jag kommer vi en tur till Kenya och här var jag på en så tar vi anset I var stoj. Alltså så får vi det. Så jag henne ja, hon har nog hört om information från att hon var helt liten från mamma henne. Och här är om kan det vara närkastande men hon har alltid stola ötlon som hon har kunnat. Och haft en stora AH vid information. Så tar man så fär ja, så är alltid att hon har haft lite frä sått och vi ser att hon är ju affära men tar inte att det sig samman så tar en exponering som så tar jag på en av det. Ja, så ja, då vi ösen det var det stort lätt, ja. Ja. Mycket affär och Ami lockade du med vi ösne. Hon lockade mig till snack förskället och med till antal Kenya. Det var bara att jag har fortalt mig att hon och mamma är för oss på den om vet att ösne var affär. Och ja, det är ju spännande. Jag märkte att ösne affäras och mamma och de ösne affäras så att så jag skulle ta knätt spela om och hon var vi på det början vägen så hon var vi på den från första till ja. Så lovligt det. Och ja, utan egentligen vet ordentligt vad det. Vi får bara faktiskt spela något så ta. Ja. Men ta på er gosse från gåna och så visste vi att det kunde bara. För jag blev en god tur ja. Men så fick vi det vid att han har så hårt om turerna kommer vi eller fick och ta fontar så vi tar då ärena. Det har ju värst då. Så blev det öliga spännande alltså man ordentligt fick veta vad man går uppleva alltså. Så det med de alla färast och det kvar man inte bara då ett uppleva det men färn alltså för man lär något ja. Ja. Jag kan också med har syndrom alltså kvärt alltså det var det att du sitter att det var Susanna men nu var det också en särskild resa som man kan säga det så läs. Huxade du någon om det åren alltså kvärt av för en resa till först ute. Alltså ja alltså kan jag säga jag har inte varit så länge innan för det sorts hjälpare så alltså jag har alltid det varit spännande att höra om och så men jag vet inte själv alltså just man snack för runt om andra än att man vissa var också insounding och slä och förskälls hårnacka men annars har vi inte varit snack pastor som hjälpare så och man har varit Anna än till och så betalt den från mannen till så hjälper fällskap men bortsett från det så visste jag lite om det och så jag har inte hört om Miriam ta alltså jag visste inte hur du var så länge så jag du
Så man ofta kan føle at du fornek på alla ställen, ja. Men så vi nek som kanske inte då har hört om till Arena och helt otroligt och har varit att och då som man säger erfarenheter tar alla ställen, ja. Alltså det har visst väl hjälper arbete. Alltså nej det här vi tror på och såna men akkurat det här vi Miriam och så det har visst kände inte till att det här det är av förskapet värna. Nej. Ja, och nu Miriam en näga nutje fällskap så att på tammatan är ganska Miriam inte så känt men ganska det att alltid spam det tror jag att det är ganska runt att göra Miriam ösnen mer kända nu och att det är första fyrta är först att det är i 35 år så gärna. Men det här vi har hjälpt kvinnor i Nairobi eller Kenya. Det var det som tid östen var en past kom bli en pastor ja. Kon se sig om Gustav är så att det så kommer till Kenya och vi kommer så mitt in i alltså slummen och i Kenya alltså hur värt här. Det kan man inte förregas till. Vi rönt jag fyra gånger sen drar det nu. Vi rönt jag fortälja till om vad det var vi för att uppleva och så det och kan vi föra sucha. Och hur värt alltså? Men det var faktiskt alltså man har prövat färdas den kvällen. Alltså jag vet den kvällen låt färdas och jag alltså hade här var helt något annat. Alltså bara att ha väl lento. Ta minns vi sån gammal skrotta i flåfer alltså så var det. Alltså det var snett alltså att man att jag tar falskt så snett att komma här till alltså att man får helt är att tog nästan och så man i bilen och snä här var ösne allt var sin dörr. Ja, och så då man kommer i slummen då man ser alla såna som näck folk. Här är så jävla näck folk. Och så vill det är inte arbete till det att göra att det är nog av jag vet inte hur man kan säga att man hellre att det kunde inte mot häva till det gänga bara och med alla de som känner att arbeta vi och här är ju inte arbete. Så det känner att arbeta så här och det heller inte med att i munnen. Då är den också stottligt och ösen huvudkände att det är alldeles öll hava en dröm. Det har en idé om att de vill släppa göra akkurat. Så hvis jeg får möjligheten att du säger vet du vad du en dröm va? Att du bjuder en påse pengar eller så presentera det för dem hvis de vill vara översättare att de så alltid har en plan för att det vilja. Ja. Alltså ja. Jag också säger det jag vet helt ösen här kontraster till har allt sin skit mussot och såna och folk kommer vara falskna var man sa öle förtagsligt va men taking all smil och där alltså te var upplugande ja stämmer också är det mer av vi bygger med luxus och karfashing sur alltså att det är stor kontraster där alltså alltså då så ja det är verkligen det är det är nästan som man får på mannen att det verkligen jag faktiskt inte tror att det var så analys är att uppleva Kenya och för allt det som är vanligt ja. Ja. Det är ju. Det var stolt alltså ja tusen det var så viska och vad det alltså stäm för vidare och vi har allt luxus men drongat någon luxus. Ja, alltså vi är ongan stolta och räkna till det men det var öliga helt vi ska öliga ja hade gå på mot eller man säger skalt om tejpa hade ju när namnet och möjligheterna. Ja, det är också just om att när man ska bjöa folktjänst där så får vi upp och rota och vaska och göra allt så jävla fint och så. Och så där vi skulle in till dig, alltså vi var på in till dig och det går så glad att vara visa på till lilla
lite som de hade och så bjöd jag också ödlen in alltså. Och mot allt släpp också han sett och någonstans så alltså ölla så ja. Vi har blivit vi också, nej. Ja. Det var just nu. Alltså det ser fast orda gus spänta är till vi kommer och som jag att vi kom sen så att vi först. Så ringde det och spurte kan bli det av alltså vi sa att det boja till vi skulle komma. Det här var oanmyntliga tål. Ja. Ja. Det har det. Ja. Det är så att du. En helt annan väg för sig så här. Vi tog ju så där. Men Tibor kom så bor att stola en kvinna. Ja. Ja. Som tid fick samband vi. Hur var det? Jag helt var väldigt stort lätt. Jag var alltså det som jag finns det så det var en ung madamma som faktiskt tog sig av sin syster. Ja, som är alltid stola. Och jag och mamma innan. Ja. Och hon när vi kom till Kenya så såg ut alla ställen till hotell. Alla ställen var hotell. Ja. Och det var bara blickdoser alltså. Och så vad är det här för något alltså? Hotell. Okej. Har ju plats för en person. Jag kunde max så helt det. Ja. Men hotell ta fick stort last och också kört att det var alltså inte ett gistingarhus det var talan om att det var en matstova. Och helt skön. En Michelins mästare när matstova men det var det hon för gångt vi. Ja, det som tidsstola. Ja. Men såna mästare. Ja. Så det var spännande att höra katt och hon här bor Ja, spännande vidare Gustav hon för att makta det och kan lite att göra det till att men hon var och det man har en dröm och man får några pengar och så det etnasta. Ja, etnasta. Men stolt att prata med dig eller prata med henne och att hon tror verkligen på henne evner. Alltså hon var han säger själv att hon var han alltid i familjen och att hon måste ströjas. Hon kom till koppar stänka ja, men så att då på känner inte har samma möjlighet att gå skola. Ja. Mamman känner hej nog helt schaft några möjligheter. Så det här arbetarkänslan att jag ser kvinnor alltså att det var någon som säger till oss att du är hoa hjälpen till att hon visste arbete. Ja, det gör det. Men hon så Ja, men det som är så just när jag på nästan kvinnor som vill hjälpa som kommer oss att det verkligen vilja och just när vi så arbete för familjen och något som så så för är möjligheten så vill jag vara han som hjälper familjen. Då det är allt i samband med en familj eller samband med mor. Inte bara är men alltså det är att hjälpa mig. Ja. Och det så på känna här på. Ja. Ja. Alltså som vi stod hon har Maria Smägen och så att hon hej HIV. Ja. Och men för inte så när bror henne eller så sommar var sin mors matna eller alla så spärra. Allt som robo upp alla gåva. Nej, helt säkert. Men hon ska också ha jag ska lugga så inte bara vara det som klarar att robo upp som ska ha hjälpa alltså ofta köttar man glömmer det som är mors mägen och inte. Ja, tror jag det är ofta det som är mer och snacka mer det kommer ofta och spyrja egentligen så det är rätt och man och tror jag det så jävla viktigt att det är socialrådgivare tja barnahjälpen i Kenya som något som finner de föräldrarna eller tar kvinnorna fram och så. Jag vet att lokalfolk av stan som har funnit där fram. Och jag hade också det var öliga. Alltså helt men då också att här vi att hade öarna som inte nådde fram att hon allukal fick chansen ta en så kom att den efter ta och det att till hon var mitten så är men så jag hade alltså hon är sjuk. Ja. Hon arbetade hårt vi tror hon var manfolk när hon kom in alltså. Arbetade som betongarbetare. Ja. Hon var jävla speciell. Ja. Hon verkligen.
Hon var ullad som man men hon säger att fyra får arbete. Hon måste. Hon måste lära sig som man för vi är just när arbete det var inte annat arbete få. Nej. Hon fick bara snäck. Nej, lönen var inte stor. Men hon hade tvärjenter hon skulle hjälpa. Ja. Så tog var pengarna kärkomna till nu kunde hon lugga som vara sin egen identitet eller så. Det var det som hon säger. Så nu kan jag göra några själv. Ja, man sa ordla. Händsra ordla stärk och så. Men så ju också kan vara hon nu var mitt 13 och så rätt och kan jag säga att kroppen känner told inte mer att här arbete. Ja, hon är väl inte ute så. Ja. Och det så jag vet ösnen kött. Vi så jag ordla väl och näck på när som kvinnor som vill hjälpa ösnen som angst också tört en trus men det är det släcka. Det är bara sista 13 lockshore alltså att det blev så kött gamla jag tror att det här var så hårt arbete. För att vinna bara till som man säger medabor. Så det är ordentligt. Och det hade jag inte som ger det så spänt att det nu får jag pröva själv. Ja. Jag syndrar en status ganska ösna. Ja. Jag står själv. Ja. Och den här som att Hilda som är här ösna. Jag hade hon alltså Joksberg som att det är så hade jag som det är så fatak och så men alltså hon sa nästan som en drottning och alltså hon är jävligt styrke i sig alltså alltså hon är en förfärligt speciell kvinna samstundes tror jag att för exempel hon har 14 barn och det är tjejer löva det vill säga att hon har alltså faktiskt alltså hon tjejböt som hon är bara till grävare och ta över här för 5 år så igen ta hej hon ena gente som Lara Börre som skulle och hon är Miriam så det var en rätt speciell söva ösnen för sig här och drönchen där vuxen drönchen har gjort den ordentligt väl och där hon kom på Miriam alltså hon säger att Louis bröts fullständigt och det samma vid pengar in till henne till att hon har köpt ett lite järnstickje in i slummen och picka lite men det kostar jag lika väl nog snäck där järnstickje i slummen och så hon för att bygga sig sin egen hus. Så gör att de tror aldrig hon kommer här till. Och hon lyste nämligen upp och i flasken där vi möttes alla där. Man sa ordentligt alltså hon jag hinner till att att vara en pastor av och Ja, det. Man ser alltså som folk är bara här bara också eka i sig alltså. Ja. Det var helt fantastiskt va. Ja. Och alltså så nu känner vi ska otroligt att vi så mötte honom alltså. Så var en östen men en sån känner var östen på talk. Ja, det var han. Det var han. Ja. Clinton. Ja. Men det är ett land men det är också som här bara sort i sig alltså kan han ha östen här i sig alltså akkurat som man har så att tillfället att leva ett lag störst alltså men så att det här är bara så länge väver så tar man alltså men det behövs helt det blir bestämda för att alltså det kommer uppdriva next lägga next störst utar det ungefär visst så och då här är det så viktigt att man kommer att få hjälp till jag kunde göra mån va. Ja. Då jag har relativt bruk för att det är några firmynter så. Ja. Och också så till att såna bara så gänga skolan och så vis vi inte var här hjälpa dem så hade jag inte. Nej. Att hur man kan bryta livet av människa vi är en så alltså lite alltså upphata pengarna. Ja. Och det får möjligheten. Och östen han glädje det är östen hur så glädje var det vi var där hur det alltså bjöd jag välkommen alltså. Ja. Och tog jag som ena torra. Alltså jag husar att vi kommer från helt där mentan in i torra mentan. Alltså det sätter spårna till vi och kan det var bara omfamnande. Ja, förrast det. Ja. Så det är det tosa jag är till görsten jag kan alltid alltså. Så kvinnorna alltså. Ja, det rör visst ord alltså. Det är näka vi grundstonen så att man inte hemma. Alltså jag också alltså att det är verkligen näka som sett sig alltså.
Och sen sätta ting i perspektiv vid allt det som man allt det vi tar som allt det materiellt här ja alltså i förhåll till Ja, det sätter liv i perspektiv. Alltså, det är nästan som man säger Arn och Attarna. Ja, Kenya. Alltså, ja. Och sen till att man blir allt trus så blir det tänka att gentaka sig så är det inte att uppleva det här något. Det är färd till Afrika. Så ska du nog uppleva det kan något alltså. Ja, så är det som målsättla här så. Ja. Men nu var alltså som åker turer alltså som är nu alltså det är alldeles speciellt på Tamma man kan också till Afrika och till Kenya utan att uppleva uppleva några särskilt som så alltså man kan uppleva självande Joralöve och stränder och sol och sommar som vi då just inte gör det men hin parten är att släppa möta alltså till lokala folk på Tamma så vi gör det ja. Och vi följde också trick att låta in öst. Det är fantastiskt. Alltså själv du huxar hur så fantastiskt det är vi aldrig att är följt med uttryck. Alltså att det var onka alltså det var också flera shot iron och så så men alltså det var onka alltså det var jag vet inte alltså det var så en välkomst alla sen till är alltså hade folk vi känns att vanliga folk alltså jag bara folk hade nästan som hållit det att du kommer vid och vi onkel just här och vad det är så för att det är hänga John det ju det är alltid så ser det jag noise när allt är främmande kunde beundra att det och sen han så sonen cha så är så vi bort ju någon alltså ljusen här och så men alltid att vi höll det uppe helt på den här måten. Alltså det och det som jag tagit allt det lägg fram för och kunde komma till det sociala. Alltså det då bara det ja. Att det är relation man. Ja. Ja då vi släpper på samma. Det då bara att man får sig man försöker inte på ena vägen alltså. Ja. Det var så alldeles svejant. Ja. Helt säkert. Ja. Blöj och glad och alldeles svejande och vi alla den vi skulle vara en pastor av. Jag också just nu om det vi var samman annat var det Gustavs av skolan för exempel och självan skulle vi vara en pastor av det. Självan skulle vi synja och självan skulle vi också se och men det var släkt samman bor vi kyrkogång jocken alltså där vi skulle upp alltså bara att han pastorn alltså så free mo vi tar för upp och vad tänkte vi också Ja, vi tänker också rätt. Ja. Men det är så stort alltså vi föringar vi för att flowsless. Att det ska vi alltid görs där. Och för att när vi står kicksa ungefär men så för att fatta. Alltså och vad är problemet ja? Alltså vad kan om man kicksar centralt ja. Alltså och inte vet helt att det var stort lite alltså. Ja. Och det är nämligen det här med den friheten som det jävla när vi så och att vi kunde vara en pastor kan bara vara vi och allt det där. Det gör han ju om det gör en fel. Det gör han inte. Nej. Alltså det som var viktigt det var där vi var en pastor. Ja. Ja, så var vi då där vi var så var vi ner i Loj Talk. Därför det ut till Masai-folk. Det var just en nog så särskild upplevelse. Ja, säkert. Ja. Ett halt, ja. Det är också stolt av sin upprona ordentligt. Men det har är där liv i omstöver hos han det var fataxligt men visste nu i skolan valt med Nairobi och Loj Talk. Abu. Ja. Så har jag nog valt Abu Loj Talk. Så det var nämligen luftot. Ja. Här var inte lukande folk. Alltså slett i brörs. Sådana folk som det är i Nairobi. Ja. Nog som det kommer bygtas lite. Primitivt. Alltså här var det inte strämmor och som man kunde söka i kjolt slummen i Nairobi. Ja? Hvis man var heldig och man kunde betala sig för att så kunde man få sträm i slummen. Men det fick man alltså inte ut i bushen och i Talk. Men här levde det ordentligt vid naturen. Naturen, ja. Så höjre om lacknarna,
Chathöjmon, gossatera, traditioner, alltså gosse fast gräck för allt det när du kommer till tannåldern så svävar du samman med mamma och pappa och mor alltså. Vi kom in till en familj en mamma som akkurat hej. Ja, en ommo, här döttern akkurat hej åt. Ja. Här och i döttern var backa bort och samman med barnen. Och här skulle de vara i kvart 2 månader. Morgon då? Ja. Ja, då trodde jag mannen skulle vara inne där. Det här var tradition. Så lite jag sång vi barnen och trodde jag månader. Och få tension servera in. Det har dröjt bara skulle inte. Ja, det är bara så jävla ringt att förstilla sig att. Ja. Hur det kan vara skida gott. Ja. Ja, men det är också vi ötlen ja, men vi det är så att döma till vitt hade och hade längt ut det. Från att som vi kommer från. Men hvis vi tog så sin rätt då in att det var i färjan, då la man nästan sånt något lunch. Men det är också om akkurat det episoderna till dessa kvinnorna som var inne här. Jag också att Louis här är så harskt. Det skulle ut av ett vatten skulle längt väck ett vatten och det ringte för fäder med och hela tiden geranstävren i tunker och strävarna. Men för henne som kommer att på lite här tror jag månader och blir allt blir serverat för hon helt säkert aldrig tittar. Det gott. Alltså så det som är så annars upp till alltså det är Louis han kanske själv så också Louis. Men det här som vi var det är alltså när vi drönchen alltså för 3 år gammal så skulle inte sova samman mamma sin mor. Ja. Och från tuttar så kunde helst äta från mamma. Alltså samma inte äta samma mamma så han går få mat från mamma så men tar bo akkurat som för sig själva drönchen men det gör det alla så vi också så kan man inte men alltså det är inte allt gör så blir det normalt så då man och tar det jobpas nog att här alltså ja. Ja, och tar som vitt var samman vi så tar helt det att det var finnas så slä alltså. Ja. Tar helt det att det var det som tar var uppvuxna vi och tar klara det fint. Ja. Ja. Och gentnar där var det mer att där var mer att tycka hand om och det var mer att det var det vuxna som skulle borsta gifta där och sen totalt som görligt. Ja. Det var så han erbjudande som var här. Ja. Men det bättre är det vi har brötast. Ja. Nu där skolan när det kommer ner ner och är det andra skolor så är det alltså skolan är bit till att ösna bröta det mentarna. Det var det medalja stolt av. Ja, det var det att inte är att det släpper skolan så släpper det ifrån att vara bordsgift. Ja. Ja. Jättena, ja. Och det var också fantastiskt att höra det fortälja från oss det uppvuxen som där finns ja. Och östen den östen som där hade ju isär. Visste nu inte vad möjligt att släppa skolan istället och så är alternativet det ska giftas bort. Och så jag när var att man hade verkliga drömmar och planer om att släppa vara några. Det skulle bli vara lacknar och sjukrasystrar och ja, alla hade en dröm om att bli på en större utbildning. Ja. Ja, det är ölet alltså det är ölet riktigt att snacka. Att vi kom in och att prata vi att bli gifta bostor och omskärning och så näka. Ta var där ölet frialigare alltså för allt vanligt. Alltså och hade det riktigt komma ut. Jag så han här fortalt som sista var inte så som var 13 år blev gift ju en 3 år gammal. Ja. Hon var där pressad om skulle ta sig att eller så och han hade gett 2 barn nu allt det. Och så det att det sitter och fnysa som vi fick vidare att det gör man alltså man sitter att det flännar till tensionen som är då tragiskt ja. Du man måste också som man för hålla sig till det. Nej det. Och sen det att alltså det var frialigare men samstundes har det be om att släppa fortälja det. Ja. Så att det trycker på att vi har fortälja om hemmen om tar det söva så får det bli sövan brott då snä. Och det som är ösnen akkurat det vi är fri med honom men det kommer in
och akka det här vi omkring och så det sån en sorg och pina vi stäjar och tog och tog det inte så nämnt att fortälja från tog. Men det som gott ganska akkurat i tog områden som vi där var att det lokalfolk som tar hand om det här, det inte ta kvite med avren som gör det här, men det lokala själv som gör det här. Men kanske ta kvite med avren, onkusvägna har gjort möjligheterna till att det släpper skolan. Ja. Så att det är otroligt tillvita om att vara en pastor av globaliseringen som ösne alltså, och vill jag gärna ha moderna Kenya. Ja. Men samstundes så hade det var spännande att att det samstundes värvåt att ta mentan. Ja, öle stolt av. Ja. Där vi får ut av bygden här och det skulle visa fram. Ja, säkert. Att för det om man bryter handaparsten att kvinnokroppen och man inte omkör så men det betyder det man lägger den hela mentan alltså. Alltså det var så stolt att du som det dotte och det som det gör då. Ja. Och så rösten här vi att som jag sagt vi nej det hade inte det var öle det lever under så hör en korn alltså det var har en torskor och så att så det var öle hade minnen guide det platta eller hade fyra så kanske det vi du vet man följer så att man kommer in och torra territorium eller för som med turismen och skulle vi in överallt men här är det också vitla hjälpa tajmon penigaliga alltså vi kunna visa torra och det visar när jag är stolt av och det får pengar efter för oss alltså det är bara det som vi också händer för ju alltså absolut att absolut ja det är inte och det som är löst mest som vi också upplevt här att det var skipa i förhåll och turismen. Ja, alltså det var spännande vi bara kunde komma. Nej. Det var något som var skipa och det var något som vi kunde komma och det var när vi kom här så var allt ordnat alltså så och det var och det tog också själv vi hur allt skulle föra fram och vi skulle något som bara fyllde vi ja. Det var och medalja spännande och det klattna drakten och sen jag där man det och Hanna brukar det än alltså ta klattna drakterna bäge till som man ser uppförsel ta vid var till akust show men ösne och Jernsten. Ja, de så tar för ut vi går ut någon. Ja, så vi time clown. Ja. Det torreklan som var bunt om och så vi en bälte, ja. Ja. Men jag är så stolt att man möter alltså det ser jag bo alltid lov alltså i Kenya och ut i bushen här och vi kommer ur färjan men hur stolt man luggar all pratar sen och bilder långt på vägen vi flög ut av nästan snär som vuxte fram och raske grälla framlyr och så ta för alltid den att det vi spurgade att vad det kallas det är bara så en liten hål och i sån här hytten. Ja. Här vinduerna, ja, så här var så mycket inne här, ja. Men hade så en liten hål också. Så började jag kalla men han är så inte kan namn för det. Ja. Så säger jag att här kallar vi för kickväg i förrjun. Det här står öra stolt att jag vill ha ett ord för det här. Ja, så man mest bara när man gott vara en prat i en relation alltså. Ja. Tvärmentande och vi känner så väl och gamla mentan. Som föringar. Ja, vi känner väl hörra känslor här. Ja. Vi tar sannligen ösna det här. Om åkara. Ja. Ja, alltså till något ösna tan känslan som affärs inte man har några felaks här. Ja. Ja, det är ju lektion där målgång i förrjun. Nej, slett inte så länge sedan. Nej. Och jag också det här vi förska dansen och kvartar av att vi hoppa. Ja. Vi kunde dra några paralleller just där. Ja. Och mål någon vi det var ett litet mål då som mål till ösnes där. Hur viktigt det är att värva det och traditioner. Ja. Så det var störst upplevelse. Och sen släppa så tatt inne på familjen Löv i Ösnia. Ja.
och hade flera koner också. Ja. Alltså och med vi flera koner och det snackade jag ju upp om alltså. Ja, ja, Så ja. det var och näkt bort. Alltså här är inte flows liksom de alltså. Det är status, ja. Ja. Det är för. Ja, men också bara över att vi stopp in alla stans. Det var akkurat som att allt var okej alltså. Kan vi kanske då öliga bänken för det som fortatt på i förra. Men det som också är att nu var vi ju tror Toron som är från Island och har bo här i Nekvar och hon är en respekterad kvinna och i tog områden att tog arbete som hon har och samma med den här var görsta och det är jökn till att vi där finns ju huvud till att släppa att uppleva så nekv. Ja, så. Sånt. Och jag också att jag vet uppleva hatta så kommer vi ner till här det är beach där vi skulle ländarna så visar att det så Masai dansar och kan vi ta så okej vi tar sätta ordentligt. Ja. Att ja, det är så att man får man finns ju eka alltså upplevelser ordentligt. Men det finns det äkta i världen. Ja, nämligen. Ja, och heter var på anka maten något som var uppsett för turismen. Ja. Kan vi det finns det äkta världen och det som vi då snackar om är vi kom in nu och det är vi att vad är den äkta världen? Ja. Och där får vi affärer i Saturna vi släppa in i hjärtat tja folken. Ja. Och det är virkelig något som man kan tracka in vid respekt och det är en stor upplevelse för att kunna utklass. Ja. Och då man säga är det något annat att då nämligen att man upplever att våran är så äkta och hon ser det så hjärta alltså att man färs korsa veckat. Och sånt danser att det andra blir så okej det är och så får man göra. Tar man ut och ser man vitt man in i det hus botten ner här och till sitt och fortälja och så är man så den äkta vöran alltså. Ja, helt fantastiskt alltså att uppleva. Ja. Och jag hade också det är också man också här vi att ja så kommer vi till här och halt och vera och så är det som vi bara tracken och torra att vad det men är alltid att att det var boa vägar alltså vet chant här bruk för pengar och såna som hjälper organisationer kan hjälpa dem vi men det är sannolikt också det var också stolt av visa torra fram så det var inte så att det så tvang eller som man säger alltså nej det är helt som jag som ja nu måste passa på att göra också så gå och hinna till att det bara det är inte och till slash här känslan att ta känslan effekt alltså det vi lärde oss handla lugna för lugna på sjö som tej för på rockarna. Och det så och det som jag upplevde också när jag det. Alltså relationen blev virkelig och det var inte något så att nu får jag några pengar så det är just det. Släkt över. Och pengar stod helt som ivskrift i och vidjande på något som helst mata. Och det som också är ganska det som är alla avbjörningen här och det är att möta två människan och två stövn som de är i och att och ösnen säger vad ska vi det här mest och ötlån för att hjälpa till vad är det som tittar och bruk för och hjälp här och nu och hur så kunde vi i samla vi kan annan hjälpa och till det som vi vill att låta in alltså att det kommer sin säga heter det som tittar bruk för och så får vi det steater men vi att den här så relationerna och det som stola fram i rösten kommer ha till relationerna till familjerna så är det nu tutninga mycket. Ja, absolut. Ja. Så hjälpen något som kommer tatt på alltså. Ja. Att det betyder att det är människan som vi får ut att hjälpa. Ja. Så det är också just när vi var göra passioner och där var också Masai-folk. Det här stod ett skilt i Östny att man inte har lov att fotografera Masai-folk ut av kläderna.
det var också akkurat det här. Det hade vi så slags bruk för det vid att säga. Finns inte alltid servera. Men här var det just nu uttorra lokala alltså klävon till arbets. Ja. Så att det var bara en pastor av Atlant mitt i turismen ja. Så ja, så där vi turen som vi gör att ta färra vid oss nu till Djuraparsna som är tryck oss är viktigt att Kenya är så av medalja nek och det är inte bara fattigadöme det är också nek rydöme och man ska också få ut och sucha för exempel Djuralöve och vi var också nu strandena men hur var det att sucha Djuralöve jag också det var inte så lågt kava det var ute i till vittla ja det var öle så geografierna tatt vi ja. Zebrar i hopa här. Ja. Så man fyller väg bara. Ja. Och lövenar. Ja. Som vi då så äppnar eller som kommer. Ja, äppnar som är så skulle vi alltså reella fittar så vad skulle vi ta där runt. Och det har nog hukt det var äppar här och det reella fittar. Ja. Vad så kort. Jag får ju se tror jag. Ja, kan göra ett virkelig flott land alltså. Ja. Ja, säkert. Och så stort lite har vi kort och ner där så du vet, vi är skällt ja. Så ständer wildlife crossing the road det lockar så värre det men det en fågel och zebrar och för så års där alltså army får till Djuraparsna. Ja, vi är ner efter det så ja vi det var vi vet så skällte så är det en säger att lockar där. Det gröt som rätt. Det gröt som rätt ja. Ja, men då är vi gör där uppe. Här var det här kortet vitt och av vi till det hem här alltså det var längt in i bushen om man ska säga det så. Här mötte vi bara zebra och så det bo så mitt in i alltså till vittla visst. Ja. Så det var fantastiskt ja. Och så var det vi var oss nu vid stränderna. Ja. Vi var i Diana Beach. Yes. Ja. Här var morgon. Peravinna. Ja. Morgon. Det är som att man det var all extra få hita. Det var det, absolut. Men ta följt med morgon till vi att det som säl det lokala som var där det sökte akkurat som till stranden det här var turister. Och var inte mer agängande via sälja. Ja. Ta hem en helt relation till det folk som själv om det var bei Masai-folk och annars det var det nämligen till vi pengar det handlar om pengar. Det handlar om det att jag ska sälja till några och så. Ja. Och då fick jag förnemmelse jag nu är det turister. Och imorgon till från Monontan tar var bara en pastor va. Ja. Vi är otroligt heldiga vi kom kontakt med den här som vi kom kontakt med vi för och att snorkla. Ja. Han kapten jag vet inte vad Ramos eller så. Men det själv upplevelse till finka. Ja, alltså han jävla fick du jävla han tog sån ting alltså han tog det ordentligt alltså han har väl säkert väl kvar innan för att det är turism där. Och jag har kontakt vi kan sälja till Holland så det. Men säg att Latuna att han vill helst ha folk skulle uppleva något ordentligt. Ja. Ja. Och sen det som man säger att han är väl gjuter bättre onkel som kanske vara fler för Diana Beach kan han kanske fler för mött honom och det han var så hej så väl och vi var i Tyskland det är det inte? Ja, men så kör och färrast. Ja. Så där vi ska så där onkel när bjöd honom vi här på inte och kvar han så säger ja och här hej han som
vi att nå eller finns ju kvar här som bor här hej vart honom runt i land Sunnland ja och kvar han nu vart och i hans land kvar så som säger ja det har så grunt vi kunde säga inte utläsa öppna la det var farligt alltså det här var onkel fiskar like som var jävla farligt ja kan han säga det du tycker inte bara komma här och jag kan det vilja alltså det var ju lustigt och alltså vi fick vi vet akkurat ja. Kan det farligt och kanske farligt. Ja. Ja, och att det är respekten för bäge för djuralövna som vi sa och respekten för det sjönon och fisken och så lite. Ja, men det är samma som vi tar för ju nästan. Det var en fantastisk stor respekt alltså för att vi snorskla och stämmer inte mot när vi mot inte lägga några inte bråta några och det var faktiskt inte strängt vi också alltså. Ja. Ja, men det var också han säger så vi skulle inte ta några han så konstigt gav och den efter. På kock. Ja. Det är här. Jag har alltid helt det var faktiskt handgjort. Det är alltså äkta vara. Men alltså det är otroligt att naturen kan göra det så flott. Och också krossfiskar som var då knallrejer. Ja. Och jag helt jävla stolt alltså och här fick vi ifrån hon. Ja. Vi kommer åter här till det värst att han ska pengar för. Vi ska ta något kan du. Vi ska ta in något som han har pitchat ja. Ja, jävla stolt allt det. Jag upplevde han alltså han var så astro så där nu hade vi upplevt man säger fast ju att det var liksom han som bor ut till strandna. Ja. Alltså vi lukkar som fick en bojarlöve, vi fick Masai-fölke, vi fick safari och så stranden efter. Och det var helt på som mat jag lever på. Ja, och han var också en gamla alltså båten träbåten och han kör det här också jag vet inte som en kabel så heter så alltså arm ut. Så uttala trä alltså det? Ja. Ja. Så sank han för jag kan ha efter. Ja. Jumbo. Ja. Så det var ju en luxusbåt till för vi. Alltså slett inte nej. Ja. T-shirt och en Excel-kniv. Ja, det är viktigt. Ja. Men det som nu kom hem att det och folk spyr vad det var i Kenya så säger jag är i Kenya men kan jag fortälja det falskt? Alltså helt det falskt skulle komma en sån tur eller ja, men vad är alltid absolut. Ja. Kvart får helt det här. Det är riktigt förklara alltså det är nästan som ösent vad som vi ser så som man får på månaden du kanske får alltså vad är det så att det så reellt imisrock och att det är så gevande att man du ser ju inte så där arman för oss där. Ja. Och så kvart är det som blir i perspektiv också kan kvart är tydliga mycket. Ja. Som vi snackar om att snackar om vi kunde göra det penningar men det har ju vi också ikväll. Jag tar det att det här var och för också är det ser att tydligen vi inte vet manglar tog allt alltså vet det är simpelt en kopp av. Ja. Alltså jag har själv också med sin rätthållande vi att just så turarna och också om hur ska det göra där alltså vill det göra några bättre för dig att vi gör det eller vad. Och eller är det några lugg som faktiskt jag bara kom här hit jag tror och så det och sucha fatta att de ska man bruka det till och så. Men är nog kom mer i till det att här att det är viktigt att jag som öja allt och öja så nek och är alltså vi manglar inte. Liksom man gör det stist alltså och tar man så har vi i Kenya och har vi i slummen och har vi se och uppleva så kanske det först ta gånger upp för mer att vi manglar inte. Alltså ta blir Louis sett i perspektiv och snästa och då hade det gott och sunt för och som öja allt alltså jag går så an leva. Ja. Alltså hur så kunde vi dela av åkara och sen då att vi blir inte glada för det vi får mer och mer. Nej. Men glädjen kommer av att geva oss, så att min nystöver blev att det ger sig turarna till östen för
att folk vill vara en pastor av Miriam och östen till att det så ja alltså till östen en glädje en annan glädje till som vi kanske inte på samma måte så och kunna bruka för ju så att hvis jag också som är förnekta mer alltså kvart vill ha det alltså hvis det inte röjer pengar ja alltså vi tar allt nog näromma själv man vet ju östen att så är det inte helt men när alltså vi så jag kunde också man Lucas har stått sent för tyckorna hur har tid haft att sen kom åter alltså nu kom vi åter i september manna sista september oktober och det var långt begynt att göra jula stas för och vi kom åter ja. Nej men alltså jag hade ju också här vi att ha various land någon och uppleva det ordentligt alltså du får såna ega känsla för landet och för folk någon alltså stäm för att du för en charterresa ångstan och bara vi fraktat till hotell i en buss och så har mat där. Att här blir till en pasta här. Hit blir syndemara. Så i flattes eller ja, bara nu för här till och få sol och så får jag teater, ja. För att det här kommer ordentligt någon drona där och då växer vi ner alltså. Som människa och alltid. Och så är det ja. Julen jag över det. Och ja, allt det som man vi vill ta i förbruken och så där. Ja. Men det är kött att fänka var att du samma som Ron. Ja. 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 Men det är onödigt, totalt onödigt när jag tänker man så ut. Ja. Halta är viktigt att vi må oja. Men man blir synder starkare liksom okej, vad ska att är lika mycket. Alltså att vi åkar förbruk alltså att det är att du ska oja att nu just telefon och så det är inte att säga alltså att det kan man säga utifrån att man blir synder alltså är legal halde att man och sen det att faktiskt ännu mer vill ännu mer ha att mina agenter skulle färta det här. Ja? Alltså få att en ut här att men hur ska just det? Det är ju Sverige. Nej, det är inte Sverige. Och det är ju upplevt det. Men jag förstår man också och fortalt om det så tänkte östen på att det är otroligt spännande att uppleva och höra något. Lyckas så väl som det har hållit det spännande i Afrika så hållit det östen för ju, ja. Och jag kanske vet ha att förlöjt att lycka se då ni och fortälja vad den saken om hur vi nöjsna hon ser man ja du är det här vi att det bäst hade något och det ska vara äkta här va alltså jag blir så jävla provocerad av när vi att det skulle ha att jag ser armikrofoner i öronen som kostar 400 kronor ja helt en som kostar 600 kronor tror att du hittar det äkta ja av plastik som du har i öronen alltså att jag hade så jag måste ordla förklara gently till mig då som är 12 år som fick att det inte att säga alltså jo du vill gärna vara för en chans att vad nu må ha ett runt nu må ha att det speciella tension för att passa in i vi kunde inte bara säga nu ska vi inte och nökron till tapjösman inte så det man inte till det men det är så gärna morgerande hvis jag ger jag säger 600 kronor bostor till omkran som hur bruk för dem än att jag ska betala dubbelt till att jag säger armikrofonen som är att rätta mest ja. Det gör man inte. Och om 8 år så har vi glömt det så här armikrofoner alltså stäm för att tar man följer man är vit och det gör alltså det ger en förlyckad nästan som fär alltså det är också en glädje vi ger och så alltså jag halt ja vi tar snacka om det vi borde färra runt och förklara först vad de skolan och så alltså jag halt att vi har verkligen vad lära det här lätt och alltså att det här vi tar materiella att
Ja, men hvis du ikke helt äkta och värna så är det lika mycket. Alltså en blåsa som är oäkta, en blåsa som äkta mest för att det heter akkurat samma. Alltså släkt här att så att det här nu ska det bli så öliga höjla alltså men jag hade vi till viktigt att vi skär oss inte från. Vi måste skär för att det är så lätt ute vi också förbruket som vi har lötne att och askurelle som vi så ösen sucha i Afrika. Förrjun vi där vi kör där bara brännstein och så väx så sucha vet inte. Här ser öliga pent nytligt ut. Ja, men i land där det inte är vi inte har det systemet så sasta och kvart jag har varit min mamma för brukar för lockon. Så det vi så allt det på samma måte som vi tar i Europa, ja. Man så allt det skrälle som vi brukar för alltså det är men vi då är nu bara kort och skräll så det är så som just som det gör det här. Ja. Alltså hur ser det sig ut? Ja. Alltså. Ja. Ja. Och så är det här vi att jag vet inte om vi vill betala pengar för man alltså man vet alltid kvar det affär kvar det ändar ja. Och jag också bara okej, det var ska det ändar men vi köpa allt det här och kolla telefonen skräll och hon ändrar i naturen. Ja. Är det bättre än att pengarna kanske inte alla pengarna du har kost till några omkring i Afrika alltså att det inte först öra ända till person så han det skulle ta som administrerar attention ha en past men och större organisationer blir större väldigt är det så att jag får ha överblick vi kunde inte ha överblick här hur det hela hänger samman men så härifrån till att så också nej är helt för sätta mig för bruk ha hackre för bruk och blacka ut naturerna. Ja. Mhm. Ja, det och här hade det här särskilt vi till förska är snär att vi där och som tid har här att man känner vi kommer så där tatt och prata och nås ja. Ja, det tror jag att vi arbetar för pengarna alltså. Ja. Alltså och betalar det och pengarna skulle till den personen. Och det som jag också har upplever jag också att alltså världen blir minne är det. Ja. Och mer blir det harst också för fäder och pengar från folk hvis man kan se det så läs. Så jag på grund av att vi får angående nog till en pastor det. Men hin pastor är det också att du kan vara stolen kvinnor kan jag och nästa där är du vinner via Facebook. Ja. Så att hon kan också fortälja att det är hur snägg pengar hon får att ta med pengar som 1000 alltså så det är alla den här jöknskickne som är så medeliga tutningar mycket men så man vill köka det ner att till allt alltså det är det att man må uppbygga till allt av kon annan att så läs är det att pengarna kommer här till alltså ja och ja det är innanför allt. Det är också så som man säger, men nu skulle vi fair trade och ekologi och allt det här. Eller visst frö som det är för. Man vet aldrig om det här är 100% det du här det är så nekvon låt det är runt omkring alltså så är det vi öllon men du måste ta sig till att om heter vi alla Jerry. Jag vill leva visströlet och jag vill ha en pasta av min pengar till det i Afrika eller till hjälpare runt i hemmen alltså och så måste du bara kvilla ut du kan inte veta att det är 100% akkurat innanför näka alltså allt är ovisst och hur ska hetta vara värre händan ovissan än ekronten ovissa alltså du vet ja, då spårningen är också anktycka så är det en undanförsla alltså ja. I Ötlund, man kan också ha en undanförsel, inte ekologiskt, så att man inte tror på det. Ja. Alltså, vi kan det är så redan att säga att som jag säger, vi har lite och tryck på att det blir till. Ja. Alltså, hvis vi är inte tryck på det att vi ser uttrott eller rennet eller också att det är gott för mig, så tror jag inte att göra det. Alltså. Nej. Det så är det vi Ötlund, alltså, att det må vara ett alis. Ja. Men till sanna det är
Alltså och östen till nu som jag säger att jag vet när jag var i Afrika alltså det är inte så populärt allt. Nej. Afrika är inte så populärt när som folk kallar det så jävla spännande. Och det också jag snakket om det man kommer efter och man upplever så ränek man så ränek på hjärtat man ska fortälja till någon svaret så går det att toucha något så ser man att vi kan då nu är Leo nu. Ja. Och så är det bara alltså ja. Jag var enkelt att jag kom efter och jag var veck lunch så 2-3 år så. Alltså det blir så chatt det blir ofta chatt men det tänkte jag inte det blir mer helt än för det alltså det blir inte chatt det på samma sätt som ta. Nej, men alltså jag också tog alltså så ja, du vet, liksom till blåökt att det halta att du kan hjälpa någon kan lägga du vet det. Men alltså jag också blåökt att du väljer att leva det är alltid onkel som är motor som vi visst fröliga att det har det inte till och det blir till att som elbilar kommer jag tar skulle så innan mer en hit för det på grund av batterierna och alltså det är alltid onkel som ser där mot alltså men här måste att ta bara till outchen men här jag vill göra mon här och jag trycker på att det gör mon va och det ska ja och vi tar väl det här och nu och för vi mest men så att det är riktigt jag kan säga vi folk som ångar det och kanske ångar det och sätter sig nu andra än till man hörst att det är en kvarträcka döme ja. Ja. Och det är annorlunda att uppleva det på sin egna kropp och då är alltid det så tutningar mycket att ge var social en live till att komma en sån tur östnen hvis man har möjlighet till det alltså och sucha det på sin egna kropp. Det nu har vi östnen kanske feras redan själv men som du säger alltså att en buss kommer till här till och till funtas till det som jag har bruk för nu ska bara vara hos hotell nu ska inte här har vi näkan att göra så men så en tur som hesten där är den helt något annat alltså ja det var otroligt gott sammanhalt och att göra något. Vi kommer från alla möjliga som man säger bygden och vi inte kände någon annan har något särskilt alltså. Så det var helt fantastiskt gott sammanhalt. Alla vägen. Ja. Vi var nog inte folk alltså. Ja, det var ångande näka alltså. Nej. Och vi var ju sån liten bil och när säger man så vi var bara en 28 kvar i en bil alltså och det så att vi var så trångt och då vi skulle köra längt då den ena dagen till i tak och så att det var otroligt att det går sammanhalt. Så med res ösnen till vi ja och så var det att det vi får det äta och att det är så annorlunda alltså det var alltså det var inte något annorlunda än det som alltså vi mätte det var det stökt äpple fink och allt det här alltså så här så alltså alltid det var inte öka jag hugga säga att det här är för mig alltså mycket det kallt brusna. Ja. Okej, toppen. Men man pjör ju brus kvant. Nej, nämligen det. Nej, och det är rätt här. Vi skulle under brus på ena så där alltså och vi skulle vaska här och så och men alltså akkurat nu är alltså det är när vi att det är inte höjt att brusa så och det var nästan en kris att jockorna. Ja. Alltså men så grina vi det nu. Så tar vi bara flör det efter att natta. Alltså okej, kalda brus och katt ja. Immun till allt annat som vi nu har upplevt. Ja. Hese fölsen har vi schon gång vatten alltså det skulle gänga flera kilometer efter vattnet. Ja. Ja. Vi levde i luxus alltså. Alltså vi levde det alltså här som vi var i Nairobi vi var inne i hesne Alberta östnon. Tycka östnon. Ja. Så där är som man för ut och upplevde en rekvam och så kom man och hemma här och liksom så samlades vi om och snacka om vad det att uppleva och så det är helt ösnära. Gott att lära ösnä att man lyckas som väntar tension att som man är jökna och så där. Ja, ösnä tror jag att känsliga kan det vara harst för oss att sucha och höra det som vi höra. Och tror jag det är viktigt lyckas som att höra kan hålla tid alltså. Ja. Det som var i Nairobi var öliga härst att vi kom taxa första och kom till östern men det var östa det här alltså det var verkligen förfärligt kort eller under ja det var vi kommer hem till dig eller ta hemma vid Jan så ja
skolan så alltså då här är så gott som det kunde vara en hus, ja. Ja. Nej, folk kanske lokala och Ja. kanske skulle lägga och lukta in som det så men Ja. Nej, det. men för oss så sätter det där gott. Ja, för oss så hade det gått. Och det här vi gör är att da man kommer här och det så var en 2 kvar i sjönk så skolan sån ja och så hade det bara en liten kassa kvar då och det kom så kvar vi bygg på det var så stolt. De var också så stolta av att de hade så såntna. Så och som onkel säger så där man kommer hem till det och ser att det kommer från en hem i hade 12 kvadratmeter och här bygg på 20 folk. Ja. Ja, det var nu spurt. Och en madrass och det var det luxus över skolan. Onkel sväv i sin stol och sidan simpelt en plastikstol och till att ha plats till öppna lite. Ja. Och så tema som skiftas om att få sova ordentligt. Ja. Ja. Ja, det är helt säkert helt extrem förhåll. Och östen till att bo så rena 100,000 och i sån här slummen och ja och så bor det så avmetaliga tatt. Alltså man har det någon annan man bor så tätt alltså det var bara väck mittlen. Men östen till läsa så jag ser boken om att vi har 40% av folken som bor i byn i Afrika bor i slumkvarter. Ja. Det är inte så att det var så störst allugal alltså. Men ja, men det är att det här ösne. Det har snackat ändå ösne lite talk för man också säger. Alltså det viskar den Europa hur säger så det men alltså så att det drömma att det om det stora. Ja. Men det färdig härifrån och så det är som ändar här kan andra heter alltså det kommer som främmande till bojen alltså. Ja. Och här är inte Anna välja mittlen alltså en affär i slummen och så och där vi kommer från slummen och nian här tänkte jag här är så läckert alla men det vill jag mera människa och det här är det en nutch attention hämta och så där. Det är människan strävar alltid efter att växa att utveckla sig. Ja. Ja, det är sån drive och jag kunde det är som jag vill ja. Och nu har vi kunnat skola och nu har vi kunnat möjligheten här så ska det på universitet som är färra och så där och så. Ja. Så att det är alla vägen till strämpan. Ja. Ett nöck. Ja. Kvar vet här ofta här vi kixar det men så har det alltid också fett låt då där. Så tar man här är det som ja. Här är inte fett lättare. Här är det inte nej. Inte säkerhetsnät som vi där. Inte näka. Och där såg vi då istället kvinnor som får ju här som är dottna ur business. Alltså och snackar vitt där så är det nästan alltid. Onkel blev sjuk i familjerna och pengarna var brukt till affärer lackna och få medicin och det var tandprioriteringen som skulle till man ständer där livet av dig. Ja. Visst det? Livet av dig. Och så spurte jag mig om det. Ja, men pinnar det efter så vi kunde det gör vi. Alltså, just om det är inte öde så vi gör men själva gör vi i såna stövna så vi kunde inte bara säga okej. Bad luck men alltså att det släpper fortsätta. Det är så läs. Ja. Alltså det är sociala ned så vitt av ontråkorna så det är bara så fantastiskt att vi kunde föra sjukhus och vi kunde göra och på utbyggning och få pengar för utbyggning. Ja, det är det. Ja, det skiljer och det ringte att med skilja då istället det spyr jag och det unga fortälja hur så tar jag lov i förjarna i mån till det som det är i Kenya. Ja. Så det var just nu. Ja, det spurte ösnen hur snäck vi kostar, va? Ja, nämligen. Ja, fortell mig det. Hur snäck vad? Hur gojter vi kostar. Ja. Så giftas. Så giftas, ja. Tack för gudstjänst. Så stöttning är in och så vill du förgöra det bekvämt att jag skulle ställa näka för. Ja. Vi kostar inte. Nej. Och så alliga kostar vi det allt. Vi kostar alla kanaler, ja. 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 Ja, kan du också tänka för efter? Ja. Ja. Säkert, ja. Jag har alltid att man oj nästan för efter så. Tur akkurat som du ska först
så att först nu då nästa för hemma så kan man liksom göra sig en mindre kvart kan det komma till att så så vi är inte liksom sin mal fyra alltså vi tror det är igång att det kallt det kan ja ja det har säger ja men så högt lär vi och alltså det var nästan inte som låste efter där det att man för Afrika så här kanske passa men vet man att ordentligt man checkar alla fjäckor och laten till man hej inte man bara för ut det som man hej vi ja ja flyr löt och man inte knock out och clown ja ja onkel Kult ja men jag tror jag stått till ösne det är helt ösne schatten där bo i slunkvarten alltså så mycket ting ändå kvitton alltså jag skulle så fint alltså ordentligt alltså stolt det är så och jag fällt ju ja så kan jag smä fjäck på alltså så man ska alltid slå mig och jag så för sig illa när man står det är helt inte för vanligt kläder vi alltså det är alltid ösnen eller alla så ja det var bara så jävla näck att vi och så var vi till att här ösnen som vi var jag bäj vi och han så var Blixen ja och så var vi ett östen till att ut och ta och så akrobaterna här och så där där östen var stottlet ja och här fick vi näckkött äta ja med alla krokodillkött så smakar det väl ja och kamel och kamelkött ja så alltså som vi inte hade provat för ja det var så unairobi östen ja så det var liksom ta samman ölen det kom mono ja nämligen man ser kontrasterna ja och så får kontrast ja och det var ordentligt fint där vi förut det där ska man vara hölanskål ja så men still hör heller ja man gott väsen du får in röst ja det var väl men det är ett här östne att affäras i mitten i cementarna och i cementarna som är det. Alltså här snäcka mentarna östne är och så är man knappt i östne i shoppingcentrum. Kan du kanske köpa allt. Allt. Och next shoppingcenter. Ja. Vad vi så inne av slummen och kartei. Svänk och har vi inte råd att köra bötten i skolan och struja spärra för att få mätemunnen och så där. Ja, så kontrasterna och i själva landen är så omedliga stora. Östne, östne, man vet inte om Kenya, så har du det östne att här vi är kineser när här nu. Alltså kvar. Och kvar inte allt var så gott här. La vi forskellen här att det tog en Ryssland ur landen och men kan jag säga alltså vi körde tåget från tar för tok ner till Mombasa. Ja. Tar ett flagg ett Kenya och ett från kinesiskt ja. Tar det just att banan tågbanan från Nairobi och lugga till Mombasa. Ja. En utbanan så var det. Ja, det är flott där. Och metalliga flott. Och så här som Jinko här eller det som arbetar där. Alltså det var som stewardesser alltså öliga flott. Ja. Inte där och östen tågstation vi kom till var det flott. Ja. Jävla strängt. Akkurat som att man får flickvara alltså. Ja. Allt skulle checkas och folk här och man skulle checka gamla bagagerna och ja, allt det souvenir som var köpt och kniven och så det blev 10 långt här fast man inte kunde ta vi. Då så ja. Ja, så vi det var lika som ett land som Kenya som är väl fantastiska infrastruktur alltså vi flickvingt och vi flög jätte till Nairobi innan huset innan eller vad som man säger och för vi tog så det var fantastiskt alltså. Ja. Så nu får vi ta teater om tror jag vi kan vi en norra ferala. Det är något som förresten nu i februari, ja. Och så nu reklamerar jag så vi har en tur i åter i 2021 februari. Ja. Så att jag hade det otroligt viktigt. Jag har tyckt att nu sitter och snackar så har jag ju så viktigt det är att alltså turen är väldigt gjort och
att flöjre är vid till att vilja hjälpa och i Afrika och östen det att du eller till boar säga okej låt oss fortälja bötten och östen om det så att bötten har virkelig bruk för att höra det östen. Ja. Så att också ska att det förbruka och också östen vi måste få en motväkt till att förbruka östen vi måste lugga som säga vad ska det mer till än att bara bruka. När de kan stäcka sin dra. Ja. Ja, och det ger oss det här. Det var så att det brev man fick från Michelle som vet så stola. Alltså. Jag jätte också om myntena som vi tar av en att prata myntena ut och sådana. Ja. Ja, och det blir så tatt, vet du, att man stolar en batne, eller man stolar en kvinna och man får en mynt och man är vid och tog och det är skriva brev och det är teckna och så. Det är att du på tamman blir det så livande. Alltså. Ja. Och här vill du så gärna hoppa till Kenya Östen nu, va? Men alltså jag hade 18 år var så är jag väl tror att det är men Iron också säger jag var körtla så det här näck för att jag två man är syntur värren man vet inte vad det är man kommer till. Nej, och nu var det några botten vi oss naturen och det gick ordentligt väl och ankra botten var så ute fortalt från att Gustavera vara vi och så. Så att för det heter var en stor upplevelse. Ja. Han inte så är ju bara tutcha. Ja, han var tutcha, ja. Och det var det samma vi turen från Manundan och Östne, det var då Östne ung vi Östne och de vilja släppa efter och de kontakta dig och de eller de säger jag vill gärna att vi nästa för efter men själva det så och de ung vilja Östne släppa vara sitt långre ja. En det som vi var kunde också säga att arbete för exempel av skolan och ett land. Ja, nämligen. Ja, det är också mer. Ja. Man följer man kan göra något här eller så att det är alltid också något jag följer att man kan göra mån eller så. Det bruk för mig alltså här alltså kan eller så Afrika så redan länge veck kan jag göra här så och nu där vi först där kan jag göra alltså färdigt så hjälpa färdigt så göra något alltså men bara till att vara till stede och botten sida samma botten och så ta botten tar man ju så näck på som här ute och det så få vuxen per botten i skolan och så men att spela så jag glädje när jag botten och att man ser att här så vitt och spalte vitt i bult och så där så var helt fantastiskt. Det var så väl telefoner så det så bara. Ja, då att ta upp och film och det är på samma mat som det så bara. Det är lika som akkurat bara och ha akkurat samma drömmar och inskjur allt alltså. Så det är akkurat lika som akkurat bara. Ja. Men samtidigt så alltid det som sån här genre Anjo säger att det vet det spelar vad du tog bäst. Är du behatt och tänk fortalt allt men hur han vad ska jag säga? Du vet inte vad vi tar vad du mun dikt alltså och vad du talent det jag tänker. Ja. Vad du talent. Ja. Vad svarar du? Det var han svarar jag sova och ta det flest öl. Hej Anja det får du bara sagt. Ja. Men ja, kan jag säga ja, han var bara så att han låter när man jag visste inte ordentligt hur jag skulle svära på det. Ja. Och det är så fri med vi och sen spyrja det bara ut alltså alltså man räknar sig vi får en så spårning. Nej. Och i allt det att vi kanske har för lite folk att i akkurat pasta hem någon där. Det tror jag inte säga vad drömmar det har eller vad det alltså det blir nej. Till nästa tror jag vi depression och allt med så kan jag också spela som näck unga vill till salen. Ja. Och man bara drömmer om ta bättre men det är alltså här är allt där. Stäcka av och för gropa ner oj gå som är det i förvägen. Det är det som är stäcka av alltså vi klarar inte alltså angsten så blir alltså vi blir väl sjuka salen så blir vi uppe det alltså. Vi måste stäcka av och se vad ska här är så gott alltså och vi kunde göra så gott och vi kunde göra mån. Ja. Så ja, en jenta som vi tar vi skolan här i Nairobi hon hej ett band och gör det till krackfot och för så hon har så jag lärde det på en väg men jag visste för att det är som en jenta.
Men jag tänkte att det ordentligt hon checkade bara vitt som ett armband och så spaltade hon lite och alltså. Det är gamla spel så vitt känner jag. Ja, och så där man så kommer att till det så sitter bara i handen. Ja. Skrek. Ja. Ja, det var virkelig største opplevelse. Det var det, absolutt. Og jeg gleder meg å meddele for å vise dem om neste føringen, eller være vidt til at åpne øynene til neste føringen som kommer vi inn i. Og det er en annen vær, ja, som vi det var godt av at bli mynt av og suttje og vite at det var verden. Ja, det har bruk for åkken, og sannelig har vi bruk for dem. Ja, absolut. Absolut. Ja, det syns jag det virkelig eller alltså när seriöst när vi samvär med folk. Alltså det manglar vi ordentligt. Jag också som chaufförer vi har tagit blir närmast som familj. Alltså det var inte bara chaufför, det var inte avstånd då på att man tar förklara forskjelliga om tensioner och såna. Och medelig omsorgsfullt. Ja. Det var det. Ordentligt. Ja. Och att skulle ha det gott och alla tøynas. Ja, hjälpte alla dögna till och och fortalte fra och kort och till gränsen till Tanzania att det här vill vi gärna. Ja. För älskar så röstne. Ja, så det är helt säkert att det är allt hade en likelot och det vi då just var ute för exempel hemma vid Janne. Det var det neckfask via. Ja. Vi skulle så göra restpengar en tur från Manontan och ta inte vid att räkna ut hur snägg alltså det att snacka av chauffören skulle ha och så här kockarna då och så sa vi det är näck andra i kvar andra är det så inte vid att räkna ut att det som där vi får ut av vilka så är det en 3-4 fast vi och kvar var det nej men så det också män gänger ute jo men så det tar passa på och så där att det var alla tunnet det var så väl rättalagt att inte skulle hända och vi kom upp på ett tal på 30 folk som var engagerade i Europa och vi var där. Ja. Som hade forskjellige løyklåter ut i att så att allt var så tryggt och gott runt om oss. Ja. Ja, men det man följde ju sin trygghet. Ja. Dåligt. Ja, skulle vi runda av här det några så nästan som tid kunde också det kunna sagt att vi då sitter och låter snacka nu. Ja. Nej, vi bara vi med alla ötlorna färden till. Absolut. Där man är där i Kenya så vill man och särskilt när man Mombasa så vill man presentera för allt möjligt med shape och det gänga här och röna att så är vi allt som det har gjort. Och vi är för en gångtur och vi fick inte fri ordentligt gänga. Nej, vi får inte ta vanliga väg, vi hinvägen. Först att vi den vanliga vägen här hej så köpt ett kroppsspel som helt var myntligt flott. Faktiskt så hej nästan onka pengar rätt. Och det var inte likt. Men så var det så sent att onkel han är hej och sålt det säger nu får han hem och han hej flöjreböten och han är jag har bättre det kanske det kostar mig mer. Han vill gärna sälja det. Okej, får inte köpa kroppsspel tror jag. Nu kommer jag hem ska kolla fram och jolon och så det är så reellt perfekt allt det alltid inte men för mig har det nog större tutning just nu. Och sälja det vill inte att jag vill reparera det är heter bråte och så är såna boys också snacks auto som så är såna torra huxnar och det är så farligt alltså om det manglar också alltså tysch vad så. Att det fungerar akkurat väl. Här är stadigt 3 på någonstans. Ja, det är bara en liten fett söva om. Och så tar du alla så heter det här. Ha? Ja, men hej checkat den arten. Vart tar arten? Jag hade det där så spännande det sista. Har det här var heter det sista han där var det 2 första en efter, va? Har vi på vår och ta var det här. Ta första stävis ner. Ta det här var en lappskärmar som han skulle ha mycket mer för men du har helt inte några pengar efter. I hej så stött ankar i fatakaren tur.
Så jag tog inte långt fram här. Men jag bara så stort lite att här stora monster skulle komma alla vägen. Nu hoppas kanske vi till förra. Men ja, det kunde så att det som färg så gå servicen är om bara så flott och fluffer nu för Qatar. Alltså. Ja, det var ordentligt stort. Skal på Henka. Han fer nok kjøtt, ja? Ja. Ja. Mäkt är man kan köpa. Men det är stolt att köpa tänk om man har söv att vi alltså. Ja. Man säger kvart det är gjort. Ja, alltså. Ja. Vi får jingo akkurat som runt här som det var värst, ja, alltså. Ja. Det värsta är att alltså det var akkurat som ja, det var en sån göta vi som kreativ och ja. Här är det. Ja, värst. Jag kan här. Och så var det så fitnesscenter då just det. Alltså det var bara så jag tar det just för själva så men det så hade så var väkter och så där ska jag så tjä alltså. Och att det lukar blöj och ja. Det där. Man kunde inte så syns det tok som korta. Ja. Så blev man ju se en boja, ha? Ja. Ja. Ta kort bara ett låk. Kort bara så det vi kan be hem efter. Okej, men. Ja. Ta måste jag boja så ha pengar när till jag vet att de har pengar. Men det är ju lite löjligt. Ja. Dockan. Det dockan är så fint. Jag vet inte nu alltid. Vi är runt eller. Ja. Nej, det här är mega fint. Det här är alltid lösa. Hetta minner mig om det som man sa som baden ur Afrika eller så att här att det bor på den ritchen och så där. Så jag prövar fatt för det så här. Och ett ordentligt afrikanska töje. Ja. Man gör just ordentliga fittan. Jag hade det så mega fint. Och då kan tas ur. Ja. Men ja. Och mest jag nöksan, jag är mer själv. En handgör docka. Ja. Så jag vill tacka till för att jag ville komma här att fortälja för att jag hade det viktigt att förra folk höra rösten center om detta arbete som vi gjort och vi kan ge erfaring om och att vi också klarar att göra ett arbete som föringar och också tacka Iktus för att de ville tacka det upp och det här så sändningarna då jag att tog rösten näck för fällskap Miriam och snä att Iktus är en pastor av snär och att förra folk kunde ta på höra om det. Så jag vill tacka till hjärtaliga för det. Och inte det att höra mer om fällskap Miriam så är en Facebook-sida som heter Miriam och alla kunde bara ringa till mig helt vidare och det ständer också in i Iktus in i skärmen här också några upplysningar om fällskap Miriam.